Nu ska vi prata om att krydda maten, men inte bara med salt och peppar, utan med ljud. Vi ska säga god morgon till Johan Svan som är forskare i sensorik vid Örebro universitet. Välkommen till Nyhetsmorgon. Ja, hur ser kopplingen ut mellan mat och ljud, smak och ljud? Ja, det finns tydliga kopplingar både i just hur vi äter mat och ljudet av mat, men framförallt också det externa ljudet som vi har, alltså musik och olika typer av akustik, vilket det kan faktiskt påverka. Men alltså, kan man styra matupplevelsen via ljud? Ja, men precis, och det är det vi har hittat nu i den här senaste forskningen som vi har publicerat, och det handlar till exempel om att vi har testat på en himla massa människor som har ätit till exempel bröd och choklad, och bara via att man har olika typer av designade ljud så kan vi göra det att ett bröd eller choklad smakar olika, så att bara vid ljud så kan brödet bli saltare än om du inte har ljud, eller för choklad så kan du alltså styra om det ska bli en sötare choklad eller om chokladen ska bli bitterare. Bara det att du adderar olika typer av ljud där man äter. Mm. Men vad är det för typ av ljud som, ja, ta ett exempel då, gör chokladen sötare? Om man nu har ett lite poppigare, lite gladare, mer positivt ljud, man säger alltså högfrekvent ljud, det gör och har visat sig att det faktiskt blir sötare. Jämfört om man då har till exempel ett lågfrekvent ljud. Om ni tänker dig i ett flygplan, det är så här bullrigt och det är liksom nästan som liksom en bas. Det gör helt plötsligt att chokladen då blir mer bitter om man har det ljudet. Mm-hmm. Är det här anledningen till att man alltid klagar på flygplansmaten? Ja, men det ligger någonting i det. Det finns ju många faktorer där med flygplansmodeller och luftkonditionering och allt vad det nu är för någonting. Men alltså, maten uppe i flygplanet smakar ju annorlunda där uppe än vad det gör här nere på marken. Och vissa forskare har också sagt att det ljudet uppe i flygplan, det också förstärker en grundsmak som heter umami. Och umami finns det mycket av, till exempel Bloody Mary. Så att en Bloody Mary kanske är godare uppe i luften än vad den är nere på marken. Det är faktiskt sant. Jag dricker alltid bara Bloody Mary i luften, aldrig på marken. Är det så? Ja, du är lite udda du, Thomas. Men Johan, restaurangerna, använder de sig av den här kunskapen för att få mer dricks till exempel? Ja, men det gör man ju definitivt på ett sätt. Jag kanske inte kan säga hur god kunskapen är där ute, men det är det vi ska forska kring och bli ännu bättre på. Men musik och stilen av musik och framförallt ljudnivån och kanske akustiken, det påverkar ju känslor, det påverkar stressen och påslag, men också vår förmåga att kanske samtala under en måltid. Och det har ju positiva eller negativa effekter helt enkelt. Så att det finns ju mycket här att göra. Mm. Vad har du för tips till oss då? Vi säger att vi har middag ikväll, vi ska hem lite goda vänner. Hur ska vi tänka? Ska ni äta choklad? Ja, men då ska ni kanske ha ett, om ni vill att den ska bli lite sötare och godare. Då tror jag att mer poppigt. Jag skulle rekommendera Justin Timberlake, Can't Stop That Feeling. Den tror jag är klockren till. Vill man göra en lite mer lugn, harmonisk och lyxa till maten utan att köpa dyrare mat, då tycker jag att man faktiskt ska spela lite lugnare jazz eller klassisk musik i bakgrunden. För det har visat sig vara positivt och generera bättre känslor kring maten. Det hade vi hos kollegan häromdagen ju. Ja, just det. Hon hade jazzmusik. Superbra spartips där. Spela lite jazz så kan man lura att det är dyrare mat. Till sist lite kort här. Du använder det här på barnen också. Hur är det där? Ja, men det stämmer. Jag och min fru använder det här på våra barn hemma. Vi har sett att det är väldigt effektfullt. Så fort vi har lite lugn jazz eller lugn klassiskt eller någonting, mest jazz faktiskt i bakgrunden, så blir det en lugnare måltid. Och ibland frågar till och med barnen efter att ha lite musik i bakgrunden och framförallt lugn musik. Och de kanske, jag har inte mätt det här, men jag tror att de äter och är lite lugnare. Tack för tipsen. Ja. Verkligen. Det kul var att prata med dig, Johan. Det här kan man ju använda sig av ganska mycket. Den här kunskapen. Tack Johan. Mycket, Johan.